Inga förändringar i finalen, ingen bullshit, det här är Boost Brawl. Oh! You didn't think I knew about that one, did you? Rasmus tvungen dricka lite till. The true spirit of Boost Brawl. Rasmus, ingen får vara fullare än oss. Oh man. Oh, oh this shit is great. Oh! Rayface skiter i att det kommer en super, han skiter i. Oh, here comes the ultra. Oh, han hoppar! To guess, motherfucker. Säg! GG nu! Vi har Captain Shameless mot Hachimitsu Boya. Guilty Gear. Let me guess one more time. Oh! Lariat, I told you, bro. Oh, man. Sorry, give me a big pattern. I love big pattern. Yo, fuerte. Oh, look at that mix up, son. Oh, love this one. Oh, shit. Bam. Shoutouts till Dalsim, din dyslektisk och anorektisk. Kei är i ett underläge här, både mentalt och enligt statistiken. Ooh. Some trickery, dickery. Oh! Time to taunt. Got it in the bag. Oh my god. Oh, why so godlike? Four against him, why so godlike? Okej. Okay. Ja. Rasmus flickvän Frida får vara fullare än oss. Oh, Rayface bara starkt. Okej, de är lika. Rasmus bara mix it up. Han bara boxar med Holly. Rayface rullar ner taket! Det rinner, jag tror att det rinner blod ur mitt anus just nu.